Vänta, Petter. Hjälp Petter, för fan. Jag bara, ärligt talat, när jag kom hit för att spela fotboll, vad är det för hela kvällen? Jag håller med mig här, ja. Hjälp Thomas, ge henne där. Ja, det ska presenteras om 10 minuter här. Idéer, vad har vi? Fort. Jag känner mig som ledare, känner jag så här. Bra. Därför får man. Ledarskap. Tackar. Anyone else? Alexis, please. Johnny Gunnar, nej, vad passa? Han är här. Petter! Incesthistorier från Norrland, säga. Snäppa sig att du har. Ja, så jag har ju jättemånga sådana, men det kommer ju, det kan ju bli familjer och barn där och nej, det går fan, nej, så fan. Och så här, do you understand what we did? Like, do you understand the... Så länge de vet, så är jag med. Ja, men fortfarande saknas det ju. Ljusåga, visst är vi ljusåga? Du och jag, det stämmer. Vi kör en pjäs. Vi kör en pjäs. Det är skitlätt att involvera folk. Alltså få in allihopa. Om vi två sköter själva skrivandet så kan ni bara fylla på med roller. Men då, vi behöver någonting konkret till presentationen. Men idéer, vad kan folk tänka sig göra? Rasmus, jag kan vara träd. Ja. Ja, vi har lång tid på oss, vi hinner tänka. Det är bra. Vi ska ta med det, definitivt. Så ni ska skriva en teater, så det är det som jag tänker. Ja, förslag. Om vi gör så att... Jag känner att ni två i samma rum allt för länge... Ja, det blir alldeles för mycket galenskap. Jag känner rätt spontant att det behövs någon som kan stävja det som ni kan gå på. Jag försöker säga det, Jonas. Ja, men alltså att det är en person som kan lugna ner och ja. Och det är... jag. Bra! Jonas, kanon! Kviller, nej, Robin Kvill. Robin Kviller. Ni kör, bra va? Björn! Kör upp! Ja, nu har vi kommit på att presentera det här. Ja, då ska vi alltså presentera det här för er spelare. Vad det är vad jag tänkte göra. Ni har redan sett kansliet och akademin. Ja, de har presenterat sina idéer. Ja. Men du presenterar idéerna, så jag postar här bak. Ja. Vi hade tänkt att göra en pjäs, för det är så enkelt för alla i radarspelet att komma in, hitta på några, komma med egna förslag i det. För vi tänkte spela på det lite mångkulturella, vi har många olika nationer representerade i laget. Sen så tänkte vi köra även det med vi ger oss aldrig konceptet. Så då tänkte vi att Krilla och jag då, vi ska... Jag gör det jag är bra på. Du, kör på bara. Jag sköter det här. Vi tänkte väva in det här i någon show med en massa. Vi tänkte köra några drakar som sprutar eld över publiken. Det blir fiskar upp storsjuret, tänkte vi. Nej, så, men vänta. Vi ska vara i exercishallen, tror jag. Och det är inomhus. Och det kommer brinna ner. Hela skiten kommer brinna ner och köra. Du har gjort det. Gå och ställ dig där. Jag tar över här. Ställ dig. Ja, vi gör så här. Ni som har förslag, ni kommer med dem till oss. Och så länge som ni inte säger någonting, så förutsätter vi att ni inte vill någonting. Och då gör vi det exakt det vi vill. Så fram till dess,
så tar vi ett möte med kulturkillarna och det gör vi så snart som möjligt, så syns vi. Ha det! Hade du pratat med Jonas? Eller de vet om att jag tror det. Ja, det var bara det var det kulturhuset. Ja, jo, det tror jag. Ja. Får se. Bor de här? Ja, här. Tjena, hej. Robin, hallå, hallå. Hej, hej. Hej. Jag sitter där. Tjena, hej. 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 Håkan. Hej. Jo. Nej, jag ska känna mig rätt. Improvisational comedy. Jajamensan. Kul! Ja, spännande kan man säga. Har ni kommit någon vart? Liksom, ni börjar spåna idéer? Ja, men det har vi ändå. Vi har spikade att vi ska göra en pjäs. Det är så enkelt att få in alla. Men det är bra. Kan man hitta något som man brukar. Ja, det är fint. Hur har ni tänkt liksom, vad innehåll, idéer? Vi tänkte fylla det med någonting. Ja, exakt. Nej, vi tänkte mångkulturellt i och med att det är mycket nationaliteter genom lager. Det är bra. Skita. Och så tänkte vi spela lite grann på stereotyper och sådana där grejer. Så här skitkul. Det kommer bli roligt. Ja. Ja, men det är det. Någon konkret grej? Ja. Ja, precis. Som Jonas säger. Vi funderar, vi har ju tre killar på banan. De brukar dansa hejligt med sina musik. Så jag tänkte att vi skulle göra en dans med dem. Och då hade man ungefär tänkt att den skulle se ut så här. Kinberg sa att dans funkar hur bra som helst. Ja, men det måste vara 45 minuter också, vi kan inte bara dansa 45, det måste vara det här. Det är ja. Men vi gör så här, hörni grabbar, alltså ni ska ju till Spanien nu på träningsläger och så.
Precis. Ni ska ju spela fotboll, så ta det nu i första hand. Det här, vi har gott om tid alltså. Ja, åk dit, spela fotboll och sen hör ni av när ni kommer hem och samla lite idéer när ni är där. Så. Ja, det låter. Ja. Ja. Vi ses då. Ha det gött. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Outside and we're sat in a flipping dressing room. Should be out on the flipping beach sunbathing. Jesus, he is hungry. And smell it. Hey, okay. Suppose we can't have it all though. You win some and lose some. Okay, boys, so I need you to cut. You need to express yourself, enjoy yourself, okay? Just one thing, Gaffa. Yep. Det är okej för att jag tänker in Swedish då. När vi kommer tillbaka sen hem till Sverige så tänker vi den här grejen ska i maj. Att vi ska ha auditions hemma hos Jonas, är det tänkt. Så ni kan börja fundera, ni också, vad ni kan tänkas vilja göra helt enkelt. Om ni har några förslag. Ja, toppen är det. Toppen är det. Ja, vi gör det skönt. Jag kan inte säga ett ord från den här teatern. Blir du andra? När vi kommer hem. Auditions, hemma hos Jonas. Vi annonserar att det blir senare. Ja, tänk. Kom on, boys. Ska ha en lyssnare. Kom on, boys. Grabbar. Auditions, ja. Ja. Om
inte hörde det första gången. Oj, vad har jag gå? Vad har vi på agendan? Jag vet, Juanjo hade en grej han ville köra. Har inte någon med det var. Alltså, han ville hitta på honom. Så var det Amar och Emir, va? Ja, de var det också. Har ni Amar och Emir? Ja. Kolla här på Instagram. Kolla så frut. Vad, det är ju underbart ju. Ja, de har ju läst det. Hur bra... Så är det Kimmel? Kimmel likes this. Underbart! Ja. Vadå, kan vi styra det där nu eller? Var de på väg idag? De skulle hit stan. Så det är där de var på väg att lansera. Men jag vet, jag sa klockan 4. De skulle komma. Men, kan jag kolla? Det här kan lösa allt. Det här känns helt fantastiskt bra. Hoppas. Fan, tjena grabbar! Hej! Tjena. Välkommen in! Tack så mycket! Ja, det är Mira och fru Björn. Tjena! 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 Vad sa du? Är det bra? Bra. Ja, det är mycket bra. Ja, det är fint. Så är väl. Hej! Vi skadade vänner. Ja. Gör du rätt? Vi är i kooperationen med. Det går. Ja. Alltså rätt smidigt på oss. Ja. Vi såg er bild där på Instagram. Jag ska bara... Ja, riktigt, riktigt bra. Det är klart vi ska göra. Bra. Ja. Ja, i alla fall. Vi såg era bild på Instagram och jag kände mig personligt väldigt lättad för vi var egentligen lite ängsliga. Vi trodde inte vi hade någonting, sen såg vi den och tack gode vi fixade det. Det. Okej, men vad är det ni har då? Musik. Vi ska spela musik. Okej, men... Ja. Vi får se. Det kommer bli värdefullt. Kan det vara specifika? För det hänger mycket. Det här hänger mycket. Men det är, hänger mycket. Men det beror inte. Jag tror att det är lätt. De kör sig inte. Ska ni köra nu eller? Kör. Jag ville bara berätta först. Föreställ dig att alla i publiken applåderar i takt. Alla i publiken. Så vi kom in i den flowen. Ja, rätt. Så. Vi kan köra vid nu. Vi får träna på det. Ingenting. Ja, där. Stäng dörren efter. Alltså, fattar ni hur tur vi har att det inte är 23 maj idag? Det där hade sett skit ut på scenen. Vad har vi nu, Kristoffer? Vi har ingenting. Jag får panik. Nej, jag har hört katter pissa bättre musiken än där. Hörru du, jag tar in Robert nu med en gång. Jag har Jonas, skitbra igen. Okej, okay. Vad ska han? Han är ny, han har sagt något nytt. Fräscht. Ja, jag hoppas det. Tjena Robert. Tjena Robert, det var Kristoffer här i ÖFK. Tjena Krille. Tjena, läget. Bra, själv. Jo, det är jättebra. Hörru, jag sitter här med Robin och Jonas. Och vi har haft lite audition för den här grejen som ska vara i maj lite. Ja, just det. Ja, och jag tänkte bara kolla med dig om du har några idéer och sådär. Nej, men vi skojar. Det är väl ingen seriös. Ja, det var ju tänkt. Så Kindberg har snackat med dig, va? Nej, det har han verkligen inte gjort. Daniel har bara pratat fotboll med mig. Du signade ju i februari, då? Mm, stämmer bra. Du vet inte vad jag pratar om, eller? Inte en aning. Nej. Hörru du, Robert. Jag tar väl hör av mig. Och så får du ha det så bra så länge. Ja, så. Bra, tja. Alltså.
Det gick typ bra. Vad handlar det här? Speed dial Daniel Kylberg. Ja, nu ringer han igen här. Ja, ah, okej, okay, tack. Hallå? Tja Daniel, det är Robert Hammarskjöld här. Vad är det för jävla nutter, de här freaklundsbröderna? Alltså, jag kommer inte att spela fotboll. Du är på som att jag ska vara med i teater. Teater? Finkulturell skit. Jag är här för benskydd och linimentslukt. Blod, svett och tårar. Jag tänker inte vara med i teater. Nej, fy fan. Titta, lårs och sådana saker. Nej, aldrig i livet. Hör du mig? Ja, hör du ringde upp Kristoffer. Hej. Det är svårt att träna 17:30 innan. Jag har fixat Robert. Så nu, och han kom inte och med giftigast. Yeah! Va? Nej, han... Kinberg hade haft ett snack med honom och han är inte med. Men vad ska vi göra nu? Vi har ingenting. Hur ska jag kunna... Jag kan inte... Men tänk då, vi måste lista ut någonting. Jag har det! Alexis! Ja. Jag ska komma. Han är från mig. Skitsamma. Tänk så här. Få upp han på scen. Okay. Längst fram. Bara få upp honom. Bara få upp honom. Okej. Okay. Inget speciellt. Vi kan slänga på någon sombrero. Kanske någon kan göra en stav. Inte vet jag. Plaskat i kila. Inte vet jag. Kan ta en shot om man läser. Inte vet jag. Men gitarr är bra. Raggar ingen. Vad har vi mer? Poncho. Poncho? Ja, enkelt bara. Ja, okej. Okay. Spela mot han är mixare. Hur lång är en siesta? Jag har ingen aning. Hörru, för det här är bra. Ja, vänta. Juanjo? Juanjo? Va? Hörru du, hur lång är en siesta? Ingen aning. 15 minuter. 15 minuter. In med Alexis Fremutan som en typisk mexikanare. Låt han sitta där 15 minuter. Och ta en macka, kom in, halvtimme kvar. Vad ska han sova i 15 minuter? Jag förstår inte. Han ska sitta 15 minuter. Genialt! Det har vi inte i alla fall. Förlåt. Hej. Alltså, det här är en skitbra idé. Ja, du sa det. Men du sa det bara bra. Ska jag läsa en dikt? Ska du läsa en dikt? Va? Jag är väldigt ängslig för vi har sett Amar och Emir tidigare och de var inte stabila. Jonas säger att okej. Ja men det är sätt igång då. Det är bara... Kan du visa den nu? Kan du den? Har du pappret? Absolut. Ja. Det är bara... Men nog på en gång. Det är ingen annan förutom vi här. Det är inte så mycket folk, eller? Nej. Okay. Nej, det är bara, nu är det bara vi tre här. Eller? Ja, det är tidigt. Det är lugnt. Vad tittar du? Det är bara vi tre här. Inspiration. Den metalaren är aldrig störst. Den bästa dagen är en rare av oss. Nu finns det mål och mening i vår fall. Men den vägen som är våldan här. Bryd upp. Den nya dagen bryr. Och ändlig är vår stora äventyr. Bam! Har du skrivit den själv? Det gör jag. Det är 3 eller 4 timmar. Har du skrivit den där själv? Säkert. Ja, men det där det hjälper. Det är jättebra. Men om vi kanske kan ringa dig och... Okej, du har min nummer. Ja. Eller vilka Facebook. Ja, men jag ringer. Ringer, okej. Ja. Bra, tack.
svära? Är det bara jag eller har någon hört den? Den där kände jag igen. Så. VM 94! VM 94! Där är det ju. Karin Boye! Ah. Den grisen, han spottar den. Vad är det som spottar? Är det min tur snart? Vad är det som... Vad är det? Rasmus! Ja... Kom in nu. Rasmus. Ja, vad gör du? Jag sa ju att du slog ett träd. Rasmus. Ja. Har du gjort den själv? Ja, det är super, jättefint. Ja, bra. Ja. Men vet du vad? Vi skulle precis stänga igen butiken. Vi har haft sjukt mycket idag. Men vi... Det här kan väl jobba in, eller? Vi tänker på det. Ja, absolut. Det finns... Ja, precis. Men du måste gå. Ja, jättetack. Vi ringer dig. Ring inte oss. Okej. Ska han upp så där på scen, då kommer han och värna ner sig. Löven var ju fortfarande gröna. Han tog i kassan. Han svajade ju genom ett träd. Han dödade ett träd. Ja, men vi måste styra upp vårt möte igen. Ja, hörru, jag gör så här. Jag tar och ringer. Frågan kan komma hit direkt. Ja, jag gör det. Det är att du behöver det. Hur länge stod det? Ja, Håkan! Tjena, Håkan! Tjena, det! Vi har haft lite auditions här hemma hos Jonas. Auditions? Jajamän! Men shit, vad ni är företagsamma! Jaha, visst är det. Jag skickar dig adressen så kan ni komma hit kanske. Ja, absolut. Ja. Vi kommer på stört. Det är lugnt. Ja, det är bättre då. Bra! Tja! Hej! Nej, ja, då ska vi komma. Du måste göra en lösning. Ja. Det där var inte... Hej! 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 Tjena! Trevligt! Hej! Tjena! Hej! Ja, är det bra? Ja, ser det inte blek ut, Jonas? Nej. Jonas har sett förskräckliga saker. Nej, det är han var dåligt. Jaha, okej. Kan ni ha haft auditions? Ja, alldeles nu. Jaha, okej. Spännande. Tell us! Det var helt... Ni kan nog inte föreställa er. All right! Ja, de kom hit och gjorde det, saker. Det var en jättebra. Och det var... Vem var bäst? Jag kan inte bättre ut. Han går och läste en dikt. Gjorde en dikt? Han skrev fin. Amir Emil Ramar spelade gitarr och sjung. Jättebra. Och sen kom vi på hur vi kan dela kvart med Alexis. Han får ligga på scenen. Ja. I 15 minuter eller vadå? Ja, exakt. Ja, 14-16 minuter. Ja, alltså... Har ni... Förlåt, men har ni tänkt igenom det? Börjar vi liksom rinna iväg nu lite tiden här. Det kanske vore bra om vi fick liksom träffa hela laget nästa gång. Jo, inte bara er då, utan... Det ska vi se till och styra. Vi var bra. Okay. Vi gör så här. Kolla med när ni kan samla hela laget och så hör ni av oss till oss. Ja. Så anpassar vi oss. Det blir jättebra. Okay. Ja, det är okay. Bra! Gott jobbat! Tack! Ja. Tack. Hej! Så vad gör du?
alla här. Ja, kom hit nu. Det var alla samlade. Alexis ringde när han ska ha. Han hade ses. Alltså. Han I'll take this in Swedish. So you'll know what happens either way. So. Det kommer att komma. Vi har ständigt möte med kulturcoachen. För vi behöver brainstorma fram lite idéer. Vi har ju haft väldigt bra auditions. Tack till er som kom. Och som sagt, vi väntar bara på att de ska komma hit så vi får ta fräscha upp med lite nya idéer. Ja, här är hej! Shit, vad många ni är. Det är en del och engelsktalare. Jag vet inte, ska vi börja med att presentera? Presentation, jättebra. Yes. På engelska. På engelska? Ja. Börja med dem. Hello. My name is Håkan and I live here in Östersund with a wife and soon three kids. And I am one of the culture coaches with Martin här and Karin Farien. But she's in Stockholm working with the media and stuff. Well, I'm going to help you to this culture event. Yes. Hi. My name is Martin Johansson and I'm from Kluk, little village 6 miles west of Östersund. Thank you. So, we have heard that you have had auditions and you have a lot of ideas. Anyone have one idea? Could you... Okay, you there, yes, with the blonde hair. What's your name? Jag heter Linus. Okej, Linus. Bra, tack. Berätta, vad har du för idé? Mycket salen nu, mycket pengar hade vi till den här föreställningen? Ja, alltså ni har 10 000 i budget per grupp då, som ni får använda precis hur ni vill. Precis 10 000? Ja. Okej, men tänk om vi bara köper 1000 cheeseburgare från McDonalds och bara lägger ut dem på scenen. Och sen är det klart. Bra idé! Anyone who has any more ideas? No? No one? No one? Any other ideas on the cheeseburgers? Oh. Jag tror jag var en. Få höra, kom igen. Förra året spelade vi Division 1. Och då spelade vi serien Not Serious. Ja. Så vann vi 1-0. Det var Thomas som gjorde målet. Och han har ju en sko som har en väldigt historia bakom sig. Jag tänkte man gör något med det. Sätt upp en pjäs typ. Så man börjar... Vänta, det här låter bra. Ja, det är mycket historia. Det börjar egentligen med dinosaurier. Och sen så går det vidare. Ja. Och så får man in kanske... Den var ju mer när Jesus... Ja, ja okej. Okay. Men jag fattar det här nu också så här. Okej, guys. This shoe thing. Who wants to join the shoe? Thomas Shoe! Oh, good! Fan, vad kan det här bli? Jag tar det här alltså. Okay. Let's go down on the pitch and rehearse. And you guys can do whatever you do. Yeah. And Thomas Shoe gang, follow me. Okay. The rest of you can follow me down to the parkeringsplats, Portugal. And we're going to do a dramatic övning kallas för kasta pinne. Yes. We go down and we're going to get really good at this kasta pinne. Totte, jag vet att det här är lite stressigt nu, måndag 20 maj och vi har inte gjort något genomdrag än, men vi har repat på ganska bra här senaste veckorna. Det gick så jävla bra för dem i början så att det blev liksom inte, men jag tror att de är redo att börja, vi försöker göra ett litet genomdrag här då, okej? Okay? Så på med musiken. Yeah.
en grej bara. Ah, bra Dennis, bra Victor där bakom. Dinosaurier var det ju, inte Birger. Så vi får hitta lite kostymer till på torsdag. Men annars så kör vi bara. Okej, bra jobbat. Vi fortsätter.
Resa, börja från liksom Big Bang och avsluta med Gangnam. Jag tycker så här, det här påminner alldeles för mycket. Alltså folk tror att vi är totalt ingen kreativitet, helt värdelös. Alltså, vi kaka på kaka, jag tror inte att det håller. Va? Jag tror inte att det där håller. Vi får ta bort, vi får skala av, vi får ta något annat. Jaha. Ja. Ja, men då får du prata med bröderna Frydlund om det här. Ja, det gör jag. Kalle. Tjena. Håkan här. Nu får ni pallrar hit på exercis. Hallen. Akuta problem. Fort som fan. Ja. Se kommer. Tjena, mitt namn kommer. Fick du några sms här? Ja, precis. Det vill ha lösningar. Gärna. För att nu är det så här, alltså den här Thomas Bo-grejen. Alltså, ni vet det bra. Det är grymt. Det är grymt. För det är mest. Den är jag. Jättebra. Martin tyckte att det var alldeles för likt det han gör med akademin. Så att han kände så här, han vill inte känna att han upprepar sig på något sätt eller sådär. Så att han bara, nej, jag kan inte stå för det här. Vi tar bort det, Håkan. Vi tar bort det. Jag kan inte stå för det. Så har Martin tagit bort Thomas Bo? Ja. Håkan. Lilla grisen. Vad är det för dag idag? Det är måndag. Den är ju måndag. Det är på torsdag. Det är gott om tid, det är typ mer än 48 timmar, så det är jättemycket, det är 72 timmar till och med. Vi har upptränat, ja det är ju jättelugnt, är det ju. Det är ju bara det att vi ska spela mot Degerfors. Vi blir borta tisdag och onsdag, kom hem på torsdag morgon. Ja just det, men vi hade... Men Martin hade säkert backup då, eftersom han skulle inte... Vart är Martin förresten? Han fortfarande... Jag visste det! Jag sa till er att det här inte skulle gå. Jag sa till er att det fanns inte en lösning. Och så står vi här tre dagar. Han litade på mig. Chippen litade på mig. Jag är musiker. Jag har ansvar. Bra musiker. Riktigt bra musiker. Ja. Det, nej men okej. Okay. Ja, du är jättebra musiker. Ja, men, lycka till. Vart ska du? Kör hårt. Jonas. Jonas. Men Håkan. Ja. Ja. Hur fixar du det här? Men ni är ju fotbollsspelare, kan ni typ jonglera eller sånt här? I 45 minuter? Nej, men vi hade väl en dikt, hade vi inte det? Ja, 3 minuter, vill du läsa resten? Vi får göra så här. Alltså, när publiken kommer och det är dags för andrakten, så då får, ni gå upp och så säger ni såhär, ursäkta, det blev inget. Ska vi be om ursäkt till publiken? Ja men shit, det där fixar ni! Alltså det är bara, när de kommer så går du upp
Och så bara säger det bara, ja förlåt, ursäkta att ni kom, det var tråkigt. Men det andra var ju jättebra liksom. Håkan. Ja. Det här är Morgans. Ska vi axla Morgans ansvar? Ja. Men det var, alltså så här. Lundell sa en gång, alltså en inställd spelning är också en spelning. Så det här fixar ni, men bara gå upp så. Jag måste kolla hur det gick med. Ni får, det där fixar ni på torsdag. Ni är skitbra grabbar. Ska vi be om ursäkt? Ja, precis. Vår pjäs är en ursäkt. Ja, va? Är vår pjäs en ursäkt? Ja, det är skitbra. Kör på det. Skitbra. Behåll det. Jonas! Ansvar här. Du var ju som husnubbla. Du slog ner på första platsen i mammas mag. Men jag har en ansvar här. Jag måste knyta skor. Hej. Allihopa. Vi hade en skitbra en grej vi skulle köra. Men vår kulturledare sa att vi inte fick köra den grejen. Ja. Så nu står vi här och vi har ingenting. Men ni har ändå sett akademin och så. Det, ja. Och alltså, vi är fotbollsspelare. Ni kan inte betala pengar för att se oss i en pjäs och tro att vi ska åstadkomma. Om jag var dig, då skulle jag gå hem. Då skulle jag ställa mig så här, titta mig i spegeln. Och så skulle jag säga det. Det där var 100 kronor för jävlar, så det är mitt fel. Nej, det går inte att spela. Vi ska äta gratis lunch varenda dag. Vi ska sova varenda dag. Vi ska äta det är power. Ställ bakom mig. Jonas, jag har hittat en lösning som jag alltid gör. Ja men ställ bakom. Det löser. Follow my lead. Hey, despierto. Acá está.